63 av Camilla Brodin, Kristdemokraterna, elmarknadshubbens framtid. Som sagt, ordet går först till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Camilla Brodin har frågat mig dels om ett införande av elmarknadshubben fortfarande är aktuellt, även om tankarna om den elhandlarcentristiska modellen skrotats, dels hur jag bedömer hubbens värde relaterat till risk och säkerhet och om jag avser att ta några initiativ med anledning av detta. Etablering av en elmarknadshubb är viktig bland annat för att skapa bättre förutsättningar för efterfrågeflexibilitet och för underlätta för nya marknadsantörer och sammantaget öka konkurrensen på elmarknaden. Elmarknadshubben kommer därför att vara ett framtida verktyg för att jämna ut elpriserna över tid om priserna kommer fluktuera mera i framtiden. Affärsverket Svenska Kraftnät fick i juni 2015 i uppdrag av regeringen att utveckla och driva en elmarknadshubb. Detta arbete pågår för närvarande och Svenska Kraftnät lägger stort fokus på säkerhetsfrågor i detta arbete. Regeringen och sin sida arbetar med att ta fram en produkt med förslag till nödvändiga författningsändringar för att införa elmarknadshubben. Säkerhetsfrågor och frågor som rör totalförsvaret ligger högt på regeringens dagordning och ger stor vikt i arbetet med författningsändringarna. Arbetet är tyvärr försenat vad det gäller denna produkt. Arbetet med en elhandlarcentristisk modell är vilande förklarat i väntan på att en elmarknadshubb tar plats. För att missförstånd inte ska uppstå bör det dock poängteras att en elmarknadshubb kommer att vara uppbyggd som ett helt fristående system och det kommer inte att vara möjligt att påverka några anläggningar via systemet till skillnad mot fallet i exempelvis Coop som Camilla Brodin hänvisar till i sin interpellation. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag vill tacka statsrådet Anders Ygeman för svaret. Men under innevarande mandatperiod så har allt som har med el att göra kommit i allt mer fokus. Detta av både positiva och tyvärr negativa skäl. På den positiva sidan så har vi det faktum att fossilfri el är nyckeln för att klara klimatomställningen av vårt land och el är en möjliggörare som vi borde kunna hitta en bred samsyn kring. På den negativa sidan så kan vi prata om skenande elpriser, allt mer instabila förutsättningar för företag och en stress i systemet. En förtida avveckling av Ringhals märks allt mer och marginalerna finns inte på samma sätt längre. Jag tror att både oppositionen och regeringspartier vill att elmarknaden ska fungera på ett tillfredsställande sätt. Elmarknaden står för en enorm utmaning och på 25 år så ska elsystemet fördubblas. Elmarknadsaktörer har en väldigt lång lista med åtgärder som är betydligt mer prioriterade än hubben. Ska vi lyckas med energiomställningen måste vi prioritera politik som stödjer den utvecklingen. Hubben leder inte dit. Vi är ju några oppositionspartier som under flera år markerat riskerna med den här elmarknadshubben. Men jag blir lite oroad över att regeringen inte lyssnar. Faktum är ju att det arbetet har kostat väldigt mycket pengar och hubben inbjuder till spioneri. Inte heller löser den de egentliga problemen på elmarknaden. Jag utgår ändå ifrån att ministern nogsamt följde den här cyberattacken mot Coop och den kritik som följde efter händelsen. Vi pratar här om Sveriges näst största databas över personuppgifter om projektet med hubben blir av. Ska en sådan sjösättas så måste säkerhetsfrågan vara helt klar. Svenska Kraftnäts analys är inte tillräckligt för att göra oss kristdemokrater eller andra delar av oppositionen trygg i frågan. Vi kan inte ta några onödiga risker i onödan. Jag noterar att statsrådet i sitt svar hänvisar till att hubben planeras att vara helt fristående. Att det är ett fristående system och att de inte kommer vara möjligt att påverka den via några anläggningar. Och att mitt exempel med Coop inte är jämförbart. Det låter sig sägas att det kommer att vara ett säkert system. Men handen på hjärtat, har vi verkligen ingen anledning att känna någon oro alls? Ibland känns det som att vi är lite för naiva i det här landet. Fru talman, mitt parti och flera andra i oppositionen förordar istället en utdaterad politisk reform byts mot förslag som på riktigt ökar konkurrensen på elmarknaden och stärker kundernas ställning på marknaden. Om ministern på allvar vill lösa problemen på elmarknaden så är vi jättegärna med och bidrar. Men låt oss tillsammans begrava frågan om elmarknadshubben och den elhandlarcentriska modellen. Branschen behöver ett besked i denna fråga och vi ser fram emot en lösningsorienterad dialog med fokus på elmarknadens bästa.
Om ledamoten därmed var klar så har jag för att anmäla att till debatten har också ledamoten Lotta Olsson anmält sig. Och då går ordet till Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det här är en gammal reform. En hubb skulle passa enormt bra i en centraliserad modell för elmarknad som vi i Sverige haft tidigare. När vi har haft kärnkraft och vattenkraft och stora ledningar från norr och sen har vi distribuerat ut det här och från kärnkraften i söder via stora ledningar. Men nu är det ju inte så här framtiden ser ut. Framtiden bygger på helt andra saker. Den bygger på en diversifiering som vi Sverige promotar och som vi tycker är väldigt bra, både av förnyelsebar sol och vind, vatten och kärnkraft som bas. Och det är också så att har man vattenkraft och kärnkraft i portföljen så har man också större möjlighet att bygga ut mycket vind och sol som är mer rörliga energisorter. Dessutom så är det en stor, som ledamoten Brodin säger, så är det en stor säkerhetsrisk att vi samlar all data från all vår energiproduktion och energikonsumtion i Sverige i en hubb. Det är ju spionernas julafton att komma över en sån här data. Och när vi dessutom inte kan ha den faktiska nyttan av det så gör det oss enbart sårbara. Vinsterna finns inte i den här hubben. Det här är någonting som har varit funnits tidigare, men framtiden kommer ju säkert att mer och mer gå mot att jag producerar min egen solel på min taket till min lägenhet eller mitt hus och använder det i min elbil i framtiden. Och mycket kommer att både vara lokalproducerat men också att man till de stora industrierna får från stora större anläggningar. Och då är ju en hubb en gammal produkt helt enkelt. Vi producenter är också konsumenter och konsumenter är producenter. Vilket gör att vi kommer istället att behöva kunna mäta på individnivå eller på organisationsnivå vad vi gör och inte gör. Och på så vis kunna ta ut data hur vi kan effektivisera vår elanvändning och vårt beteende på ett bättre sätt. Så det kommer också att bidra till en ökad konkurrens och en ökad flexibilitet. Och då bygger in sig en stor, otymplig och faktiskt säkerhetsfarlig hubb. Kan inte jag se finessen med. Och det är ju dessutom så att vi behöver ju inte bara gå till Coop. Vi kan ju titta på tidigare skandaler på hur man på it-säkerhetsfrågor... stött på problem i Sverige och minister Ygeman vet ju inte minst vad det kan innebära när Sverige inte kan hålla säkra IT-system och det här är en större fara än någonting om all vår elproduktion och vår elkonsumtion finns samlad i en databas. Tack så mycket, fru talman. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Ja, fru talman, man undrar om interpellanten och meddebattören i huvud taget har läst det som ligger till grund för det här. Jag kan ju bara upplysa dem om att det här är ett nordiskt projekt som startades av alliansregeringen när statsråden kom från Moderaterna och Kristdemokraterna och Liberalerna. Den har införts i Danmark, i Norge, i Estland. Finland planerar att inom snar framtid genomföra det. Och ni benämner här med ord som säkerhetshot, spionhot, spionernas julafton. Menar ni verkligen att det är så det ser ut i våra grannländer? Tack för det. Då går ordet till interpellanten Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi har hört här minister Ygeman säga att vi... tycker att våra grannländer accepterar spioneri och så vidare. Jag tycker att det är ganska häpnadsväckande. Jag ska försöka förklara lite mer vad det faktiskt är vi vill se istället. Vi är inte 15 år tillbaka i tiden utan vi är här och nu. Vi är på 2021. Vad är det då vi vill? Vi som är kritiska till hela den här tanken med elmarknadshubben och den elhandlarcentriska modellen.
Vad har ju vi för alternativa förslag? För jag tror inte att Ygeman har läst vad vi har skrivit om detta tidigare. För det är ju ändå ganska berättigade frågor att man också kommer med konkreta förslag när man vill göra någonting annat. Och jag tar gärna den chansen att utveckla det lite. Exempelvis slopa anvisningsavtalen. En relativt stor andel av elkunderna gör inget aktivt val av elbolag och anvisas i de flesta fall till ett avtal som är dyrare. Jag anser att denna avtalsform bör slopas nu och att kunna istället få välja ett elavtal på samma sätt som för bredband och för telefoni. Denna ändring skulle minska kostnaderna för just kunderna. Förstärkt regelverk kring leverantörsbyte är ett annat exempel. Kundens ställning och rätt att byta elbolag behöver stärkas, liksom att schyssta affärsmetoder premieras. Energimarknadsinspektionen tycker vi då ska få i uppdrag att ta fram utvecklade regler för leverantörsutbyte. Däribland en mer tydlig och säker fullmaktshantering och en tydlighet mot kunderna kring villkor. Denna ändring skulle också stärka kundernas roll på elmarknaden. Sen har vi frågan om de här förenklade elfakturorna som det en gång i tiden var tal om att det var hubben och den elhandlarcentriska modellens uppgift. Många kunder upplever ju elräkningarna idag som ganska röriga, vilket försvårar möjligheten att vara aktiv som kund och välja bolag. Vi kristdemokrater vill inte se en påtvingad gemensam fakturahantering som med den elhandlarcentriska modellen. Däremot så vill vi se en branschgemensam dialog, att den också initieras. Lyckas inte de frivilliga arbetet så utesluter vi inte andra och då kanske mer tvingande åtgärder för att förenkla fakturorna för kunderna. Denna ändring skulle då stärka kundernas roll på just elmarknaden. Och därför ser vi inte något behov av varken modellen eller hubben. Men den stora frågan återstår. Skulle regeringen kunna begrava frågan om hubben? Varken branschen eller vi från oppositionspartierna vill att frågan fortsätter debatteras i ytterligare ett årtionde. Jag är ganska säker på att även regeringen hellre fokuserar på andra frågor på energiområdet. Till exempel, hur ska vi kunna korta ledtiderna för nödvändiga myndighetsbeslut och hur ska vi fasa ut all fossilbaserad el i det svenska systemet? Samtidigt som vi då måste också bygga ut leveranssäker, stabil och väderoberoende elproduktion som säkrar både vår välfärd och vårt klimat. Där skulle jag önska att regeringen la all sin kraft framöver. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. De förslag som ledamot Camilla Brodin tog fram här, de står vi också bakom. Och det finns väldigt mycket att göra mer än att centralisera hela systemet. Och jag blir ändå lite besviken på minister Ygeman som i så korta ordalag bemöter de här så allvarliga frågorna. För det finns ju inget som är så viktigt som att vi kan säkra både vårt lands säkerhet, men också om jag gör mig totalt beroende av el och lägger allt detta i en hubb, så är det ju faktiskt så att hela samhället står stilla. Både vår industri, våra transporter och därför så tycker jag att det vore smakligt om minister Ygeman problematiserar runt detta hur vi och varför det i så fall skulle finnas ett så stort värde och skapa just den här hubben. Istället tror jag att vi kan göra enormt mycket på hur vi som konsumenter och småproducenter kan bli mer flexibla och skapa mycket smartare system. Sen med all respekt så är det också så att det händer väldigt mycket, som vi har sagt i tidigare debatter, just på det här området. Så det är väldigt svårt att hinna med den enorma utveckling som sker. Och det gäller ju att vi är proaktiva. Och det är inte alltid vi kan se 10-15 år i framtiden. Men om vi redan nu ser att det här är en produkt av en annan tid, så anser jag att man ska skrota det här projektet. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Jag förstår ju att Lotta Olsson och tidigare Camilla Brodin ägnar all sin tid att prata om allt annat än vad interpellationen handlar om. Det skulle jag ju också gjort om jag hade stått för de uttalanden som Lotta Olsson och Camilla Brodin gjorde. Det är alltså alliansregeringen, de partier som ni företrädde, som tog initiativ till det här. Det finns i Danmark, i Norge, i Estland. Ni kallar det för spionernas julafton.
tog alliansregeringen, Moderaterna och Kristdemokraterna, initiativ till spionernas julafton? Har Norge infört spionernas julafton? Har Danmark infört spionernas julafton? Har Estland infört spionernas julafton? Är det det ni står och säger här? Finland, fru talman, ska alldeles strax införa detta. Står de i begrepp att införa spionernas julafton? Lotta Olsson säger att utveckla hur det här kan påverka hela elproduktionen i Sverige. Jag gjorde det i mitt första svar. Inte alls. Det finns ingen koppling mellan elmarknadshubben och elproduktionen. Det sa jag i mitt interpellationssvar. Varför ska jag behöva utveckla det igen? Fru talman, vår avsikt är att slutföra det som alliansregeringen har påbörjat och som alla länder i vårt grannområde gör. Tack för det. Då går det till Camilla Brodin, Kristdemokraterna, för ett slutanförande. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern för ditt inlägg. Jag känner mig lite beklämd att inte ens få någon respons på de frågeställningar som ändå jag kommer med som en lösning på istället för vad den här hubben skulle innebära. Den här hubben initierades som precis helt riktigt som statsrådet Ygeman säger av alliansregeringen, men det är väldigt länge sedan. Utvecklingen går vidare och när man ser hur utvecklingen går, då behöver man också ta tag i de här problemen på allvar istället för att försöka ro i land ett misslyckat projekt. Jag är absolut den som faktiskt kan säga ibland att vi kanske inte tänkte hela tanken färdigt, men då hade vi inte heller alla fakta på borden. För det ska inte ta så här lång tid. Och oavsett om våra grannländer har kommit på den briljanta idén att slutföra det här projektet på sitt sätt och tänker sig att de ska göra det här på ett så säkert sätt som möjligt, så tror inte vi kristdemokrater att det faktiskt är möjligt att kunna genomföra den här reformen med den här hubben på det sättet. Jag beklagar att vi inte tycks komma närmare ett bra avslut på den här oönskade evighetsmaskinen, för det har tagit väldigt lång tid. Och jag hade väl ändå hoppats att vi skulle kunna få höra en liten öppning från statsrådets sida. Att man insett att faktiskt den här elmarknadshubben inte efterfrågas av marknadens aktörer. Och inte heller till stora delar av den här kammaren. Men jag vill ändå tacka för möjligheten att jag får ställa mina frågor. Och är säker på att vi får anledning att komma till den här frågan vid ett senare tillfälle. Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Anders Ygeman för ett slutanförande. Varsågod. Tack fru talman, tack Camilla Brodin för interpellationen och Lotta för debatten. Jag noterar att ni trots många inlägg inte kunde svara på varför det som fungerar bra i Danmark eller Norge ska införas i Finland skulle vara ett stort problem i Sverige. Och jag tror att det där skon klämmer. Det fungerar ju alldeles utmärkt där och utgör där inte de risker som ni påstår att det skulle vara här. Och i den meningen finns det väl anledning för interpellanterna att uppdatera sin samhällsanalys med hur det här faktiskt fungerar i vår omvärld. Och jag vill med det tacka för en bra debatt. Tack så mycket.